Hejsan, Christian Hedlund här och jag har en liten annorlunda video till dig. Det är nämligen så att det är sommarrea i Steam-butiken, den här digitala PC-spelsaffären som har en kundkorg. och jag vet att det kanske inte är hyperintressant, men samtidigt så får jag många frågor fortfarande med vilket är ditt favoritspel och ska jag köpa det här? Så jag tänkte, kanske är det någon som är intresserad av lite rekommendationer kring den här sommarrean. Och vad jag tycker att, om du nu har en slant över och känner att jag vill spendera någonting på PC-spel och inte för mycket, så kanske jag kan hjälpa. Så jag tänkte gå igenom mitt egna spelarkiv lite grann och bara ge tips om vad som finns. Inte som en influencer, eftersom jag avskyr ordet. Kanske mer som en kurator, vilket är ett finare ord för influencer. Ja, vi går vidare. Jag startar direkt med det som är mitt absoluta favoritspel, alla kategorier genom alla tider. Och det är Grim Fandango. Det fina med Grim är att det är på superrea just nu. Kostar normalt 14,99, 15 euro. Just nu, ja, titta, jag har massa space i min papperskorg. 15 gig ligger där och ska hända. Vad trevligt. Just nu 85% rea. Så lite över 20 spänn. 25 spänn. Kan du få Grim Fandango till PC. Du ser. Jag har spelat igenom hela spelet på kanalen. Jag älskar det. Det har inspirerat mig till så mycket. Så att det här. Köp. Definitivt. Om du tyckte att Grim Fandango ens är i närheten av någonting du vill prova. Nästa spel som jag slänger in i mixen är kanske inte någon större förvåning heller för den delen. Train Sim World på PC. Om du nu har en dator som klarar det, så är det ju kanske den vackraste, eller det är ju definitivt den vackraste tågsimulatorn som finns just nu. Train Sim World är också 50% rea på, så istället för 30 euro så 300 spänn så ligger det nere på 150 ungefär. Och det kan definitivt vara värt det. Det du får i den här Train Sim World-paketet är dessutom Great Western Express, så det är brittiska, Northeast, New York och sen Rapid Transit, tyska. Så att du får ju en hel del med det också. Men 50% rea, det är den där, New York. Och den där. Den där är den enda jag inte har. Och är det så att du redan har spelet, så är det ju lite rea på DLC:t också. Jag kikar lite på den här. Ska vi se. Den. Rursig Nord. Hagen Finnentrop Rout. Kostar lika mycket som hela spelet. Men det är 50% rea på den också. Och vi får se. Får se om det blir ett köp för mig. Euro Truck Simulator kostar 50 spänn. Det kanske var länge sedan jag spelade, men Cuphead, 15% rea, så att istället för 200, 170 kronor ungefär. Och nu med soundtrack-delen, alltså Cuphead är Cuphead. Jag tycker att de, Studio MDHR, har gjort någonting fantastiskt, så Cuphead på PC, ja. Go get. Det här är en lustig en. Om du tyckte att det var irriterande, precis som jag, att min genomspelning av Alan Wake inte blev av, för att det blev som det blev. Det finns info om det på kanalen. Alan Wake kostar just nu 40 spänn. Det kan det väl definitivt vara värt, va? Om du vill uppleva det här spelet själv. Det har ju några år på nacken. Det släpptes 2012, va? Just det, det står där. Så att definitivt, även om du har en dator med något år på nacken, så kommer du ju kunna spela det här. Så Alan Wake, goddammit. Alan! Det vore fruktansvärt korkat av mig att inte tipsa om ett spel jag själv är med i, Generation Zero, som nu har fått en uppdatering med cyklar i, så man kan ta sig runt fortare. Det där ska jag och Lin kika på vid tillfälle. Det kanske vi redan har gjort på kanalen när du ser den här videon. Men det är 30% rea just nu, 24,49 euro istället för 34,99. Värt att kika in och se om du kan hitta mig innan jag hittar mig, för jag har fortfarande inte hittat mig i spelet där jag är med. Så ja, Generation Zero. Fortfarande det bästa Need for Speed jag har spelat sen, ja, Need for Speed 3 Hot Pursuit på PC för en miljard år sedan. Rebooten som Criterion gjorde 2010, Need for Speed Hot Pursuit, 30 spänn, 40 spänn.
75% rea. Det är också ett som spelet har några år på nacken, så är det nog så att din dator kan klara av det. Jag tycker ju verkligen att om du är ute efter polisjakter i Need for Speed-format från Burnout-utvecklarna, när de fortfarande var Criterion som vi kände dem på den tiden. Så Need for Speed Hot Pursuit. Ja. Vi kanske inte spelar det jättemycket just nu, men jag börjar bli sugen igen på grund av att man har uppdaterat så mycket i det. PlayerUnknown's Battlegrounds har väl hamnat lite i skuggan utav Apex och Fortnite, men framförallt Apex på min kanal. Och det är ju fortfarande ett bra spel. Och 50% rea just nu. Så, jag vet inte. Kanske sugen. Om du har velat testa det, så 150 kronor istället för 300. Känns rimligt. The Curse of Monkey Island, jag håller ju på med en genomspelning just nu. Släpptes ju 1997, så din dator kommer att förmodligen klara av det här ganska bra. Det spelar ingen roll, du behöver inte ha en monsterburk och du kan få uppleva någonting som är extremt nostalgiskt. Dryga, det kostar 50 kronor normalt. Ungefär 60 kronor, kostar kanske 30-32 kronor just nu. Varför inte? The monkeys are listening. Även Dirt Rally är på 2.0 är på rea, 50% just nu på PC. Kom ihåg att om du vill ha Sverigekartan till det till exempel, så måste du köpa den separat. Den är inte på rea, den hittar du här. Men den kostar 35-40 kronor. Så det kan väl vara värt 50% på spelet och sen 40 spänn på Sverige på det. Betyder det här att Tyskland är släppt förresten? Är Tyskland släppt? Förlåt, jag måste gå och handla lite snart. För de långsammare spelarna var jag på väg att säga. Det är inte riktigt så, men dig som gillar att peta sådär så smått i saker och ting, och som gillar City Skylines, det är också på rea just nu om du inte har slagit till. 75% så istället för 300 spänn så dryga 70. Det här är ju ett fantastiskt spel, och DLC tror jag är, ja, du ser, lite på rea här och var. Så både Snowfall som jag har, After Dark har jag, funderar ju på Matchday har jag dragit ner, Carols and Candles, det har inte jag dragit ner, det måste jag göra. Green Cities har jag varit lite sugen på, 60 spänn, ja, ja. City Skylines, Jag kommer till Planet Coaster, men spelen som fick mig att älska den här typen av parkbyggande är ju Roller Coaster Tycoon. Tvåan har jag, den är just nu på rea, kostar normalt 100 spänn, nu kostar den 50. Det är väl värt det, men om du vill gå hela vägen tillbaka till ettan så är den också på rea för dryga 30 spänn. Roller Coaster Tycoon. Alltså, Roller Coaster Tycoon. Kan jag ändå titta på Planet Coaster när jag ändå håller på. 75% rea. Under 100 lappen istället för 400 nästan. Ja, exakt min åsikt. Jag tänkte väl. Vi närmar oss slutet på mina rekommendationer, och jag måste ju slänga in The Hunter, som ju precis har släppt en ny karta, Yukon Valley, som jag ska försöka spela ihop med Lin vid tillfälle, tänkte jag. Varg och caribou och grizzlybjörn. Jag är lockad, den är också på rea för övrigt. Men spelet i sig, Hunter Call of the Wild, 40% rea, strax över hundringen, typ 120 kronor, 130 kanske. Värt att kika på. Men det här är väl det som jag måste avsluta med. Och jag menar, om du har sett ens i närheten av mina avsnitt utav den här serien, alla är inte släppta när jag spelar in det här, så kan det väl vara värt att kanske, om du känner att jag orkar inte vänta på att han spelar, jag vill spela det själv. A Plague Tale Innocence. Det här är mycket möjligt att det blir 2019 års bästa spel i min bok. Och det är 25% rea just nu. Det dyraste spelet som jag tror jag rekommenderar hittills, men det är det definitivt värt, det är så pass nytt också. Så jag menar, har du PC:n som klarar av det och känner att, alltså den här historien med Hugo och Amicia får mig och hjärtat att bara, då är det här som gäller. Lägg dig i din varukorg igen, den här butiken har en varukorg, och så hoppas jag att du får mycket nöje med det. Det var lite tips från mig, det var en annorlunda video och jag hoppas att du tyckte om det. Alla de här spelen jag har tipsat om har ju på något sätt spelat på kanalen, så att det är bara att söka på Hedlund Spelar och det spelet, som om det är någonting du känner så här, åh, men hur funkar det och hur ser det ut och sådär, jag vill veta, hur är det när Hedlund spelar? Sök själv, YouTube funkar på det sättet.
man kan söka efter saker. Men jag hoppas du kanske fick något bra tips. Om inte, så tipsa gärna andra om spel. Eller tipsa mig om spel. I kommentarsfältet här nedanför. Håll dig till ämnet, då kommer kommentaren komma igenom. Om du ballar ur så kommer inte det ske. För att vi behöver inte kommentarsfält som är förvirrande med massa hej och blädder. Utan vill du starta en diskussion och tipsa, så tar jag hemskt gärna emot det här nedanför. Tack så mycket för att du kollade. Och hoppas du hittar någonting på Steam-rean. Och hoppas du har en fortsatt bra sommar. Adjö.